Tjenare, tjenare, unboxing, eller? Ska vi säga smakprovning, för det är faktiskt det vi gör här. Ja, och det här, det är faktiskt en riktigt udda grej. Det är en Andersson Valley Bont Amber Ale. Och hur många milliliter är då den här på? De flesta tror väl att det här är 330 milliliter, men så är inte fallet. Det är faktiskt 355 milliliter, och hur ovanligt är inte det på Systembolaget? Väldigt ovanligt, det är inte många som är det. Nej, den är på 5,8%. Och det stod att den var på tillfälligt besök. Och jag har faktiskt inte sett den efter det. Och nu kommer jag inte ihåg priset exakt, men det var nästan 30 kronor, jag tror det var typ 28,90 ungefär. Och det är dyr öl för att vara mig att köpa öl, alltså jag brukar inte köpa så dyr öl. Men alltså jag tyckte burken var ju så rolig, alltså den ser ju så frän ut, alltså en björn med typ renhorn. Jag kunde ju inte låta bli liksom. Nej, det förstår jag, men med tanke på det, den har jag sett i Malmö och i Orsa. Jaså? Ja, det var väl nice. Ja. Men jag vågar inte köpa den själv. Nej. Ja, jag tänkte att jag kan liksom inte låta bli. Och efter att jag har köpt den så har jag faktiskt inte sett den mer i Orsa. Nej. Ja. Så, ja. En klassiker sedan 1987. Amber Ales är episka. De är grunden för vad vi nu känner som hantverksöl. Och vi är stolta över att ha spelat vår del i den resan med denna Hall of Fame. Balanserat, smakrikt, drickbart och gott. Detta är den legendariska Bont Amber Ale smakprofil. Solrostat spannmål, kola och fruktiga estrar. Passar till mat som lökringar, grillade biffar, rostad kyckling, pasta bolognese, pocherade päron, örtad getost, romanost. Alltså nu blir jag nästan hungrig alltså. Ja, det blir man faktiskt. Ja. Helst på lökringar, det lät ja, gott. Ja, det lät riktigt, riktigt gott gjorde det. Men i alla fall, så får jag be om största möjliga tystnad. Så där, nu fick vi lite musik också. Ja, och den var inte lätt att öppna kan jag säga. Nej. Det var nästan man fick ont i fingret alltså. Ja. Ja, det här blir spännande. Oh, vad mörk den är. Oj. Ja, den var lite väl mörk. Jag som inte gillar mörk gör. Ja, det här blir spännande på riktigt alltså. Oj. Ja, jag häller upp åt dig här också, ska vi se. Ja, vi tar väl och försöker dela det här så broderligt som möjligt. Tack. Ja. Det finns lite kvar här, men men det märks väl vad det här smakar för någonting. Ja. Framförallt vad det luktar. Ja, alltså om man tänker på hur kola ser ut så ser det ju nästan ut som kola. Ja, det har du faktiskt rätt i. Den är ju väldigt mörk och grumlig skulle jag säga. Ja. Väldigt som kola. Den luktar inte gott. Nej, alltså den... Nej. Ingen vidare lukt kan jag säga. Nej. Ja, vi säger skål. Skål. Det var en... det var en lustig smak. Väldigt speciell smak skulle jag vilja säga. Ja, den här är väldigt egen. Den saken är säker. Den... Jag måste nästan hålla lite till. Ja, ja jag också. Vad äckligt. Alltså jag tycker inte det. Men jag tycker liksom att kolasmaken, den finns där. Ja, men det var ingen god kolasmak. Nej, inte så det är jättegod, men ja. Ja, alltså. Ändå tycker jag den känns ganska okej, men ja, vi har väl helt olika smak när det gäller den här då. Ja, alltså visst, den är okej, men nej, det är ju ingenting jag hade druckit. Sen kanske det är annorlunda till just den maten de rekommenderar också, att det kanske smälter in lite bättre och en lite finare och lenare smak.
men jag tycker den har ganska rund eftersmak så här. Alltså den inte så vass och sur, utan ganska mild, eller vad man ska säga. Ja, alltså eftersmaken den var jättegod, men själva smaken direkt, det var blä, nej. Ja, jag är inte riktigt överens med dig där, men... Nej. Jag tycker den... Alltså för att vara en mörk öl så är jag positivt överraskad, om jag säger så. Men ja, det är inte så många mörka öl jag dricker överhuvudtaget. De flesta de har ju smakat... Python. Ja, exakt. Förutom Stallhagens då, naturligtvis. Och vi sitter ju och dricker i Stallhagens glas här också, naturligtvis. Ja, vad får den för betyg då från 1 till 10? Ja, en... Jag skulle nog ge den en 6 i alla fall. Jag ger den en 2. Ja, då är jag totalt oöverens för en gångs skull. Men det är ju kul att vi tycker lite olika då. Ja, och inte tycker samma hela tiden, för då blir det tråkigt. Ja, det blir ju det. Och ja... Skulle jag rekommendera den här? Ja... Ni som gillar en öl som smakar en hel del, som har en eftersmak liksom, och ja, den är svår att beskriva, men ja, visst, prova gärna en, men köp inte jättemånga, för då kan det ju bli totalt fel liksom. Ja, det kan det. Jag lär nästan smaka lite till. Nej. Okej. Okay. Jag kan höja mitt betyg till en 3. Ja, okej. Okay. Kan jag göra. Det här är en öl man sitter och smuttar på. Ja, jo. Det håller jag med om. Det är ingen öl man sitter och bara klunkar som... Nej. Bara den. Alltså, den är inte lättdrucken. Långt ifrån. Ja, långt ifrån. Alltså, när jag tog en liten klunk, då var den ändå god. Men tog jag lite mer, då var den bara äcklig. Ja. Jag får smutta lite mindre, kanske. Ja. Ja, men du har rätt där. Ja, om man smuttar lite på den, så den är faktiskt godare, men när man smuttar så det är bara lite grann. Ja, typ som vin. Smutta bara. Ja. Ja. En väldigt speciell öl skulle jag säga. Rekommenderas inte att köpa av mig. Rekommenderas att köpa en av mig. För att testa. Men köp inte jättemånga. Köp bara en och prova först. Om ni hittar den, vill säga. Ja. Det var ju den lilla detaljen också. Ja, det var väl allt för den här gången. Ja. Kul att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag. Eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Skål!